Okej, här kommer en ganska lång video som visar hur verktyget jag kallar för Kursplanering Go fungerar. Det är ett verktyg för att sköta planering av lektioner och undervisning eller egentligen kurser, liksom lite mer övergripande upplägg eller planeringar med hjälp av Google Kalender och Google Spreadsheet. Vitsen är att man liksom skriver och hanterar saker i ett kalkylblad och sen så pushas det över till en Google Kalender. Och Google Kalender kan man då dela med elever, få in i sin telefon, få påminnelser och allt vad man nu vill. Ha enkelt tillgängligt. Men kanske inte så enkelt alltid när man behöver flytta runt saker i planering och sånt där. Men det har skett lite uppdatering här och tänkte visa hur det fungerar nu. Det kommer bli en lite för lång video för att jag ska vara helt nöjd, men det blir betydligt enklare att spela in om man gör allting i ett svep. Så gör vi. Det första du kommer behöva göra är det som jag kommer göra här också. Jag går till filmenyn och säger Make a copy. För då kan du skapa en egen kopia av det här kalkylbladet som du kan latcha med så mycket du vill. Den får heta Min planering läsåret 21-22. Och sen så laddar webbläsaren en liten stund och så får vi upp en fin liten kopia. Nice! Här kan vi tänka att jag har någon form av skelett för min planering. Just nu är det 27 stycken lektioner här. Och det är ju inte alls tillräckligt. Du har förmodligen någonstans mellan 80 och 100 som du jobbar med. Men det här är ett exempel. Och vi ska se, här har jag min kalender. Den 16 augusti kan vi säga att vi börjar med lektioner. Varför inte? Så låtsas jag då 2021. 08:16 klockan 10:10. Då har vi första lektionen. Tjoff. Så har jag någon sorts formel här som säger att det är 60 minuter långt och då räknar den här ut vad det blir för sluttid på den här lektionen. Vi behöver en starttid och en sluttid för att det här skriptet ska fungera bra. Man ska kunna skapa kalenderhändelser liksom. Sen har vi nästa lektion på tisdagen. Det kanske är 2021:08:17 och vi har det 10:10 säger vi. Sen har vi ett dubbelpass faktiskt. Då lägger jag som två olika lektioner. För det är ganska fiffigt. För då kan man flytta upp och ta saker bättre. Då har vi typ en timme långa lektioner. Hela tiden. Så vi har 2021:08:17. 11:10. Tjoff, då ser det ut sådär. Och sen har vi någonting på torsdag. Varför inte 2021:08:19. Det har vi klockan 13:45. Tar vi bort resten här. Så kan ni få se på grejer. För att slippa repetera det här så mycket. Säg att vi har 4 stycken lektioner i veckan. Så säger jag den här lika med den raden plus 7. Tjoff. Så lägger jag på 7 dagar på det. Och så tar vi bara och utökar det här. Plopp. Jag gör samma sak här. Repeterar det som står ovanför. Så vi tar. I det ska det stå samma som den. Kopierar neråt. Tjoff. Så har vi liksom ett standardschema här. Vill du gå in och ändra det manuellt så kan jag göra det. Då kan det vara fiffigt att markera, kopiera och sen kan du säga klistra in värden. Paste values only. Så slipper du få följdeffekter liksom om du flyttar på någon enskild dag och liksom alla former här börjar ändra sig då. Eller beräkningar ändra sig på grund av det. Yes, okej. Okay. Det är kalkylbladskännedom, jättebra att ha. Nu har vi gjort liksom, någon form av schema, någon form av grovplanering. Och sen vill jag få in det i en Google-kalender. Då gör jag så att jag markerar. Nu tar jag bara en dag. Jag markerar första raden här, första lektionen. Och sen går in i kursplanering Go och säger skapa eller uppdatera valda kalenderhändelser. Klick. Då kommer jag behöva godkänna behörigheter för det här skriptet. För det här vill göra en hel del saker åt dig. Väljer ditt Google-konto. Så säger Google, det här har vi inte granskat. Det är helt rätt, det har ni inte gjort. Och så får man klicka på avancerat och gå vidare här. Så att här är saker som du ska få göra. Hantera alla dina kalkylblad. Hantera dina kalendrar. Och sen ska den visa lite webbinnehåll också. Oj, oj, tänker man. Det här är ganska mycket. Du kan kolla på källkoden om du vill. Jag kommer visa var den finns. Du kan be någon annan kolla på det. Eller så kan du lita på mig. Eller så kan du låta bli användare också. Det är de valen som finns just nu. Jag tillåter. Så, nu kan vi köra. Säga, skapa eller uppdatera valda kalenderhändelser. Du kan se att jag har gett kalendernamn klass ABC. Här står det kalender-ID. Jag kommer strax dyka upp någonting där. Plopp. Om jag nu går till
min Google-kalender. Laddar om. Så har klass ABC dykt upp. Och den här lektionen som jag hade markerat har dykt upp här. Så jag kan se att den går från 10.10 till 11.10. Jättefint. Så här. Och jag kan markera alla lektioner på en gång och säga sätt in de här i min Google-kalender är du snälla. Vad har vi? Man vet du, vi ska nog ta den här formen här och kopiera över också. Så. Se, man kan få felmeddelanden som funkar också. Tar dem. Markerar rubbet och uppdaterar. Så. Kör skript. Tjoff. Vi kan se att det dyker upp massa konstiga tecken här i det som heter lektions-ID. Det hämtas från Google-kalendern så att det här skriptet ska kunna hålla reda på vad som hänger upp med vad. Och här nu har vi en planering för augusti-september. Tjoff. Som syns här. Och sen kommer då så här, ja, nu har vi det här i kalendern. Jättekul. Grejen är att vi kan också göra massa uppdateringar, sköta liksom planeringen härifrån och pusha över det till Google kalender så att vi slipper göra en miljard klick. För det tröttnar man ju på om man får ont i armarna. Så vi kan skriva en målsättning med lektionen som kan vara alla kan varandras namn. Alt, enter, bra tips. Får man radbrytning inuti en cell i Google kalendern, Google spreadsheet. Vi vet vad vi känner till målsättningar och vad kursen går ut på och andra saker. Sådär. Repetition, kanske vi har negativa tal, fyra räknesätt med mera. Repetition del 2, där kanske vi har bråkräkning, enkla ekvationer. Länka med genomgång. Länk här. Här har vi ingen länk med genomgång, utan bara testa det själv. Här är ett bra blad för att testa sig själv. Förstås har man någon kul online-tjänst för det istället. Tre stycken rader, de här vill jag uppdatera. Markera de tre raderna. Jag kan markera här. Spelar ingen roll. Skapa och uppdatera. Chop. Om jag går hit och klickar på introduktion så finns det nu en beskrivning med här. Målsättningen med lektionen, kolon och så det som stod här innan. Repetition, målsättningar, länka med genomgångar. Här har vi testa dig själv för det fanns inga länkar med genomgångar. Ja, funkar. Vill jag ändra någon gång så bara skriva in någonting nytt. Oops, bättre länk här. Väljer den raden uppdateras så kommer det uppdateras. I framtiden en gång när det dyker upp en studiedag, jag känner att vi måste jobba en gång till med statistik i samhälle och vetenskap, förmodligen inte det, men någonting annat, algebra, repetition del 1, det kommer vi behöva jobba en gång till med. Vi tar och då flyttar ner, klipper ut den här, lägger den här, ännu mer repetition i algebra. Markera de två raderna, nu ska vi se, det här är alltså 16 och 20 september. Så uppdatera bara. Klick, uppdatera. Ska vi se. 16 och 20 september. Så har vi fått in ännu mer repetition här. Så man kan liksom använda allt det smidiga som finns i kalkylblad där vi kan flytta saker om vi vill det. Och sen knuffa över det till en god kalender. Vi kan ställa in lektioner också. Det kanske kommer en studiedag eller någonting här som gör att vi blir tvungna att flytta ner det här ett steg. Shop. För här blir det inställd lektion. Markerar de tre som har ändrats och uppdaterar. Så kommer det synas i kalendern. Nu har vi sett det här några gånger men jag visar det en gång till. Det här var 6 september. Inställd lektion. Och då kanske man inte vill att den ska synas överhuvudtaget. Så då går man hit och säger radera den här. Och då försvinner det här i det här. Beskrivningar och sånt finns fortfarande kvar om man skulle vilja ha det i framtiden. Men det syns inte längre i kalendern. Kom igenom den här. Tar och laddar om lite grann. Där. Så, då syns det inte längre. Kanske vill man ha det synligt som en inställd lektion så eleverna
märker att det är någonting speciellt där. Så ska man göra. Vi är inte klara ännu. Det kommer mera, det kommer mera. Då tar vi och klonar den här, det här kalkylbladet, eller sidan här, shop. Och sen så ska vi ha klass DEF här, som vi har kanske ungefär lika upplägg för, vad vet jag. Men vi har lite andra tider, för de har inte lektioner samtidigt. Så här är 12 och 10 som de har lektion, och så är det klockan 13.00. Och sen är det nästa dag klockan, ja, men varför inte. Och sen har vi på, och där är jobbiga passet, sent på eftermiddagen på det här viset. Och eftersom jag har formler här efteråt som skapar liksom efterföljande scheman, så behöver jag bara ändra på de här fyra i grunden. Och sen så tar jag bort den här kalender-idet. Jag säger, nu vill jag ha en ny kalender. Ta bort alla de här lektions-idéerna också. Det skulle skriptet kunna göra själv, men det gjorde det inte. Och så kan jag skapa en ny kalender här. Jag kopierar planeringen, ändrar de sakerna jag vill ändra, och nu har det då dykt upp grejer med inställd lektion och sådär, som förmodligen inte är aktuellt för just den här kalendern eller den här klassen, för att det var en viss dag som det var studie. Men ändå. Här laddar om den här sidan, så har vi fått klass DEF som då också har sin planering med här. En god kalender. Ja, vi är nästan klara. Det finns en ny sak som har dykt upp i version 1.4 eller vad vi har nu av den här, det här verktyget. Och det är att man kan läsa in saker från Google också till kalkylbladet. Och om vi nu gör en till kopia på det här. Vi klonar den. Plopp. Och sen så tar vi bort allt det här. Så att vi har ingen planering som vi känner till. Den finns bara i en Google-kalender just nu. Vi har fått den här kalendern av någon, kanske av oss själva. Då kan man gå in här och rota bland inställningar om man vill. Här kan man också hitta länkar för att kunna dela enkelt med elever och sånt där. Det tänker jag inte gå igenom jättemycket. Men vi har här av kalender-idet. Det kan man ta och kopiera. Och lägga in här liksom. Ja, jag vill ha den här kalendern i min Google Spreadsheet-historia. Säger man, läs in kalenderhändelser. Och nu är jag inte 100 säker på att det funkar. Ja, okej. Okay. Måste ha någonting skrivet på en rad. Det är en bugg jag får ta hand om. Ber om ursäkt. Chop, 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 chop. Så läser den in allt det här. Och den lyckas till och med, kolla här. Lägga in det här i olika kolumner för att den ser att det står testa dig själv i kalendern. Det var ganska jobbigt att få till. Den där kan vi ta bort nu. Om det är jag som äger den här kalendern eller du har behörighet att redigera, då kan du lägga till saker här. Nya grejer. Och uppdatera den. Även om det är någon kollega skriver, då finns det risk att ni skriver över varandra saker och sådär. Så ni behöver prata med varandra. Det är ganska bra i allmänhet. Men om det är någon kalender du har fått från skolan på något vis och du inte kan redigera i den, då kommer skriptet säga till att du får inte redigera här. Du kan läsa in grejerna och ha dem i ett spreadsheet. Och du kan ju då också förstås kopiera över all den här informationen med datum alltihopa till ett nytt kalkylblad. Och göra så som jag gjorde här, liksom skapa en ny planering från, eller en ny kalender från det och dela med elever. Det var det, tror jag. Vi är nästan klara. Här finns en länk till demovideor. Jag kommer lägga upp den här inspelningen där när den är klar. Och går man till, ja, man kan radera hela kalendern om man tycker nu är det klart, ta bort det här. Tjoff. Plockar bort kalendern från Google Calendar. Laddar vi om här. Så kommer vi se att klass ABC är borta. Det vet ni i den här fliken, men här borta har den inte lärt sig det än. Så att man får liksom hålla lite koll på vad man gör. Det är oputsat. Beta betyder oputsat. Nu ska vi se. Men det var det här jag tänkte visa. Om kursplanering Go 1.4 beta.
Klickar vi här så får du upp en länk som går till ett ställe som heter GitHub. Här finns det lite mer saker som berättar hur det här verktyget funkar, hur man använder det. Och du kan också gå in här på ärenden och säga det vore bra om man kunde göra så här, eller jag fattar inte hur det här funkar, eller kan du visa hur det här går till, eller sånt. Här kan du bidra, här kan man också kolla in koden om man vill det. Det är 267 rader med kod, inklusive kommentarer och grejer. Det är ju en sak som är bra med att kunna programmera. Men det är en helt annan femma. Hoppas att det här är användbart. Jag tror att det här kan liksom vara ett ganska snabbt och smidigt sätt att hantera planeringar. Man får det inte mycket enklare än vad man gör så här i ett kalkylblad. När man ska liksom kopiera, flytta runt och skriva beskrivningar. Och man får det inte mycket lättare att dela med elever och sånt än vad man har i Google Calendar. Så att jag tror att det här kan vara bra. Men det får ju användare avgöra. Ha det så bra. Hej!